orkar inte mer. Nu drar vi. Faktiskt, shit. Fuck it. Let's go. Wow. Vad fan hände? Ska vi göra en video? Vill du visa hur det har gått för dina aktier? Det vill jag göra. Eftersom det regnar lite idag så tänker jag att vi ska spela in en video härifrån Mallorca. Och det här är alltså vårt hotellrum då, inte våran bostad. Tillfälliga bostad. Det är våran tillfälliga bostad som hon säger. Nu spelar vi in. Tjena! Tjena! Nu ska vi gå igenom Avanza-portföljen. Och inte bara min, utan din. Ja, vem fan är du då? Det kan man undra. Jag söker Ingegerd Ragnarsson. Ja, vem fan är du då? Vill du att jag presenterar mig? Ja. Ja. Okej, säg det då. Jag är Marcus sambo, för de som inte redan vet det. Ja, snart särbo. Nej, det hoppas jag inte. Under september månad så investerade jag 21 641 kronor i aktier och fonder. Jag investerade pengar i 3 stycken aktier och 11 stycken fonder. Hur mycket investerade du? 2000. 2000 kronor. I bara fonder. I bara fonder. All right. I videon så kommer vi gå igenom min portfölj och din portfölj under september månad, hur det har gått. Så vi kommer visa båda sammanställningarna sida vid sida. Efter månadsöversikten så kommer jag visa vart jag investerade pengarna, vilka aktier och vilka fonder. Och vill du se vilka aktier och fonder som jag köper i realtid, alltså direkt, så kan du bli medlem på kanalen. Och det är 37 stycken andra, så tack så mycket till er som är medlemmar. Är du medlem? Nej, jag är inte medlem. Ja, synd. Jag väntar på Kalles... Du väntar på Kalles donationer i livestreamen. Ja, det är bra. Tack så mycket Kalle, du som donerar fritt i livesändningarna. Nu händer det grejer här. Herre Jesus. Nu sätter Kalle igång igen. Alltså, Kalle är galen, men nu missade jag det inte. Han bara kör. Han donerade 5 stycken medlemskap. Vi hoppar in på månadsöversikterna. Sådär. Så där är min översikt. Och var är din? Min blir väl här då. Ja, där uppe. Hur gick ditt september visar min månad? Ditt totala värde minskade med 45 289 kronor, varav utveckling minus 73 000 kronor och insättningar uppgick till 28 000 kronor. Hur gick det för din portfölj? Ja, vad står det? Minus 35 208 kronor i september. Som jag sa så satte jag in 2000 som jag gör varje månad. Och sen har vi en utveckling på minus 37 318 kronor. Så ja. Yes. Hur känns det då? Det känns inte. Det känns Man är van nu efter det här året. Så nästa slide. Så här gick det för dig jämfört med snittet. För mig så gick det minus 7,9% jämfört med Avanzianens snitt minus 7,5%. För dig så gick det så här. Minus 4,98%. Lite bättre då än Avanzianens. Och mycket bättre än mig. Kanske säger lite om risktagandet också. Ja, det kanske säger lite om hur portföljen ser ut. Om vi går vidare till nästa så ser vi att för mig så gick Evolution bäst. Plus 2 500. Saveland, Hexatronic och ner Played minus 26 000 kronor. Castellum 19 000 kronor och Cibus minus 5 500 drygt. Eller 5 800. Och för dig? Oj, jag har bara röda siffror här. Inga vinnare alls. Nej, men ändå mindre back än dig. Ja, mindre i kronor sett. Ja, exakt. Så ja. Nej, men jag hade ju inga blåa siffror där. Nej. Avanza var väl det som gick bäst då, minus 7 kronor bara. Så det får man väl vara glad för. Exakt. Spiltan saftigt där, minus 5 000 kronor. Ja.
Som alltid gick det upp och ner under månaden. 30 september plus 18 000 och 22 september minus 32 000 kronor för mig. För dig så var det plus 7 000 kronor och minus 10 000 kronor den sämsta dag. Kul att det skiljer sig ändå. Ja. Vilka datum som var bäst. Ja, skiljer sig en hel del här. Ja. Och det kan ju bero på till exempel enskilda aktier då och så. För dig så kanske det är fonderna då, eftersom du har väl mest i Spiltan, va? Spiltan-fonden. För mig så är det ju aktierna som slår ganska hårt då, som vi ser det. Ja, för att summera då så ser vi här total värdeförändring minus 45 000 kronor för mig. För dig? Minus 35 208 kronor. Minus 7,9% i utveckling. Och jag har minus 4,98. Yes. Ja, det var det. Det var det. Vad har vi att säga om sammanställningen? Skiljer sig inte så mycket i kronor egentligen. Nej, men mer i procent. Mer i procent, ja. Jag har ju gått ner betydligt mer än vad du har gjort. Men du går ju också upp betydligt mer när det går upp. Ja. Fast det skiljer sig ju inte så mycket i pengar tror jag. Eller? Nej, totalt sett. Ja, eller? Jag vet inte. Har du mer i kronor på sparkonto och sånt? Ja, det har jag nog. Ja, det har det. Ja, men det är kul. Men du ligger plus totalt, va? Nej. Du gör inte det? Nej, men det var ju det här jag sa till dig. Att jag ligger ju plus procentuellt. Ja. Men minus i kronor. Ja. Ska vi kolla på vad vi har investerat och vad vi har köpt och sålt under månaden? Så, köp och sälj under september månad. Jag sålde ingenting under september månad. Men däremot så investerade jag 21 641 kronor i 3 stycken aktier. Och de 3 aktierna var Cibus, där jag investerade 10 568 kronor. Investor 4 900 kronor och Castellum 2081 kronor. Fonderna så investerade jag delvis det som kommer från månadssparandet då i 11 stycken fonder som du kan se här. Och det var mina investeringar under september månad. Vad investerade du i? Jag kör ju bara mitt månadssparande med fonder. Och det kan vi också visa här. Ja, Om man är intresserad av det. kommer lite grafik. Men jag har inte köpt några aktier. Och det har jag inte gjort det senaste halvåret tror jag. Nej, du har ju lite mer aktier, eller lite mer fonder än aktier, va? Ja. Det är skönt. Sover man gott om natten. Ja, när man inte är lika insatt som Marcus är så är det skönare att ha fonder. Ja, så tyckte du att det var kul att se mig och Ida visa upp våra portföljer, så tryck gärna på tummen upp. Och jag vill jättegärna veta hur det gick för dig under månaden, under september. Skriv gärna en kommentar nedanför med vad du har köpt. Har du sålt någonting? Och hur bra eller dåligt det gick för din portfölj. Och jag vet att det är lite tufft på börsen nu. Det fick du se som det har gått för oss under året och också under månaden. Det är jobbigt, men tänk på att en dag så kommer börsen att bottna och då kommer du inte vara ledsen för att du har fortsatt att köpa. Se till att vara långsiktig med ditt sparande, spara på minst 3-5 års sikt så kommer det löna sig. Ha det så gött så ses vi i nästa video. Ciao!